Ладно, это, наверное, не так сложно. Но как вы заставили испариться все шоу? Иллюзионист не выдает своих секретов. Да какая есть дефразер. Иллюзия! Он родился из яйца, не то на суше, не то на море. Он над тобой и за себя, он постоит любой цоре. Он проблемы решает на ура, ведь у него есть клюв и хвост бобра. И все дамы замирают в самом деле, заслышав имя Перри, Перри Утконос. NextD presents Phyllis's Life Philosophies number 86. Be nice to people. Hello, children. Good to see your human faces. What, I can't be in good mood? No, we're just used to a far meaner version of yourself. I mean, look, you do have a not welcome mat. Phyllis shares more life philosophies in Toon XD every Monday to Friday morning on Disney XD. Nya Star Wars Hero Mashers. Nu kan du använda delar av Star Wars och bygga din egen masher. Du kan avväpna en fiende och skapa en Jedi. Eller hoppa in i en X-Wing, för du är dagens hjälte. Bygg dina egna hjältar med Star Wars Hero Mashers. Figurer och farkoster säljs separat. Civil War Hero Gear. Vilken sida tillhör du? Tänk om du måste välja mellan två sidor. En sköld som skjuter tillbaka. Eller en rustning med resurser. Det är upp till dig. Marvel's Captain America Civil War Hero Gear. Vilken sida väljer du? Nu kan din höst bli ännu mer magisk. Välkommen till Loradonskolan. Du kan fixa en cool Descendent-stil inför skolstarten. Wow! Och göra ditt rum lite mer förtrollat. Du kan också återuppleva äventyret med boken, DVD:n och karaokeappen. Descendent-produkterna finns ute i butik nu. Bemästra din kraft med nya Lego Star Wars Force Builder-appen. Du har kraften att bygga vilket skepp som helst i galaxen. Välj din pilot och ge dig iväg på en provtur. Anta byggutmaningar. Ladda ner gratis från App Store. Fråga dina föräldrar först. Nu är hon här. Din nya bästa vän från havet. Babysköldpadda Martina, som djup och gosig, och hon kommer när du ropar på henne. Martina ger olika sköldpaddsljud. Martina finns hos Lekia. See Pickle and Peanut on Disney XD. The Force is strong on Disney XD. Saturday and Sunday mornings from 8:45. Toon XD presents Cool, Crazy, Gunther. Hey Kick, why did the monkey get detention? I don't know, Gunther. Why did the monkey get detention? Because he was horsing around in class! Don't you mean monkeying around? No, no. I mean horsing. Watch more Cool Crazy Gunther in Toon XD every Monday to Friday morning on Disney XD. Stanna kvar här hos oss på Disney XD, för nu kommer vi bjuda dig på några riktiga gapskratt med våra vänner Timon och Pumba. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata, ain't no passing craze.